Apo? Vad gör du, Merete? Vad jag gör nu? Nu är jag färdig sminket och är lite nervös för att jag ska inte sitta stille. Jag ska bevega lite på kroppen. För sändningen. Och så gläder jag mig massa. Jag njuter synet av alla dessa vackra dansarna som går bak här. Jag känner med dem, de är nervösa och jag tror det är väldigt ont i kroppen. Men de kommer till att leverera ett fantastiskt show. Så jag är glad och jag är nervös och jag är spänd och det är en jättestor dag. Men hur känns det att vara fyra i juryn istället för tre? Ja, det tror jag blir väldigt, väldigt bra. Jag tror det blir kaotiskt. Jag tror det blir massa liv och latter och hyl och skrik. Jag tror det bara ger en extra dimension till det och att hon har kommit hit också är helt fantastiskt. Men kommer hon att vara lik Niklas eller Benke? Niklas! Jag tror Niklas och Mary kommer till att skrika om kapp. Konkurrera om hon som skriker mest. Benke och jag, vi ska ta på hörselsvärn, sådana höreklockor. Och sitta där bak och vänta på vad hon ska säga. Ja. Nej, men jag tror det var, alltså vi har ju tid allesammans, vi ska ju snacka lika mycket, men jag tror hon kommer att snacka lite högre. Hon snackar lika som Niklas tror. Och så får vi se vad som sker, vi vet ju aldrig. Kanske jag går bananas, kanske jag går på hodet och tar någon headspins och hoppar i spagaten och blir så jävla lycklig, så vi får se. Har du någon favorit? Ja, det har jag. Det har väl alla tv-serierna sett. Jag har egentligen flera. Jag har två favoriter som är helt likestilt för mig, som har varit enestående helt på den ena. Det är Daniel och det är Mona. Och så är jag också väldigt svag för Emma. Hon har jag likt sedan första gången jag såg henne. Junior är mycket bra han också. Vi har Mynt och Martin, men Daniel och Mona. Och så Emma har jag också som en stark kandidat. Hvis en av de tre vinner, så ska jag börja gråta. Tusen tack. Varsågod.